Alenius igen, ja, det blir lite trilltrasslat, men Nilsson, skottet, och så är det touchen av just Alexander Nilsson efter... Och då stas ner elegant, Jaite, får du en andra möjlighet? Ja, du kan väl få, och så drivs han omkull och vi pekar på straffpunkten och det är tilldömt straff i den här situationen. Kika, döm själva, får ni se. Fortfarande mållöst. Ah, kyligt, klockrent, in i högra Lundin. Jaite, nickskarvar och så blir det lite där, Lundin vågar inte och så... Grandelius försöker, men då blir det en hörna då. Nickas av Sulic, men han kan inte styra den. Om man lägger då, lyfter in den. Grandelius tar den och Lundin gör en fotparad. Skott kommer, oh, det är nära av Duplin då. En härlig räddning. Och så kommer den och så hittar han inte. Och det är ju stolpe in där. Oj, det är bara svischa till. Park där istället. Ja, det händer grejer. Och så snabbt igång. Och så får vi se här. Jaite nu kommer. Och så ska vi avsluta. Jaite snubblar lite lätt. Och så kommer det. Och det blir mål i det där läget. Hemmalaget. Att plocka fram de här matcherna. Och kommer nicken från Fallenius, men nu blir det en yngre period. Om man nu håller det här resultatet. Ojsan, hoppsan, hejsan, svejsan. Kika där på den där och den är inne i mål också. En blixt från en klar himmel kommer det.